Nej! Oh, hela går här i slutet. Fan också. Vi lämnar med 4-1 eller något. Ja. Ja, vi hinner. Kör du. Nej, för hård. Åh! Yes! Yay! Såg du han skrev också? Nej. Rekd. Det är ut ett nice shot. Det är svin. Nice! Jag kör. Oj. Yeah, you're very nice. Oj. Är du 5 år? Fan, är han 4 år eller? Ja. Nice. Det var kul. Speciellt det där slutet också. Wee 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 wee. Fast en sån där repris för det var så himla... vändning. Oj.